Den här som ni ser att Peter håller på med, den kan blandas med 43 miljoner triljoner. Kombinationer. Ja, triljoner. Ja. Den var populär på 80-talet, precis som jag och Peter. Men nu har den fått en hås till skillnad från oss. Rubiks kub, det tredimensionella pusslet, uppfanns 74. Och vi har med oss en mästare som nu ska få återställa det som jag har pajat här vid. En mästare som ni sett i tv tidigare. Ja, men precis. Det här är från Talang 2011. Det sjuka är att han gör detta med förbundna ögon. Vi har honom här, den snabba kubaren som har varit svensk mästare flera gånger om. Mm. Senast då står han över eftersom han inte hade riktigt tid. Men han har tid att komma till oss. God morgon Simon, kul att ha dig här. God morgon, välkommen. Tack, tack. Kan du få tillbaka det där jag gjorde nu, bara sådär? Ja, jag kan försöka. Oj, det, men det behöver inte gå så snabbt. Det är så, det är vill du snacka lite oj, också? Oj, oj. Det är roligt när det går sådär fort, tycker jag. Jag tycker det är som trolleri, ja, eller hur? Det är lite det, det är så skönt att se. Men vet du vad jag har sett för, när du gör? Mm. Att du liksom börjar med att titta på den lite grann. Ja, precis. Man måste liksom se vad man ska utgå ifrån för att kunna börja någonstans. Fast det indikerar ju på något sätt att du skulle ha koll på alla de här olika små... Jag bara börjar liksom köra loss så här. Ja, precis. Nej, men man har inte riktigt koll på alla blandningar så, men man har alltid koll på vad man ska börja när man bygger upp en lösning liksom. Det tar lång tid att bli så bra som du antar. Men till det blandar ihop här lite nu så försöker jag så att du inte står och tittar på det, utan du pratar med mig. Mm. När kom du första gången i kontakt med en Rubiks kub? Det var 2007 som jag började. Jag var 13 år. Mm. Bodde i Kina på den tiden och började lära mig hur man löste den. Mm. Vad var det som gjorde att den fäste hos dig från start? Jag vet inte riktigt. Det började med att jag ville bli bättre än min syssling på den som var ganska snabb. Och sen det var lite så här tävlingsinstinkt där. Sen är det alltid kul att pressa sig själv och kunna slå nya rekord och sätta upp nya mål och så här, bli bättre och bättre. Men hur snabb var du på, kunde du lösa den då när du var 13? Ja, jag lärde mig då. Jag kunde inte lösa den först från början, men lärde mig av någon guide på internet liksom. Så. Och hur lång tid tog det då när du lärde dig att lösa den i början? Ja, i början tog det några minuter att lösa den, men det gick ganska snabbt att träna upp sig. Så ett år efter var jag nere på kanske 20 sekunder eller någonting. Så. Det är galet. Här, nu har jag blandat lite. Mm. Tala om vad du gör nu innan du sätter igång. Kolla, han tittar på den, ser du? Han håller på att vända. Precis, jag börjar med att försöka bygga ett vitt kors på ena sidan. Och det jag behöver kolla efter var de bitarna sitter, så jag kan enkelt göra det här korset. Mm. Sen därefter bygger jag mig uppåt upp, längs lagarna liksom. Så, ja. Det är lite svårt att visa så, men men jag får ihop de här två lagarna först. Ja. Och sen har jag lärt mig en massa dragserier för att lösa det sista också, så. Ja, inte svårare än så. Jag hänger liksom inte ens med på, alltså det går nej, så nej, men det går inte att riktigt förklara så lätt. Och sen så rör du liksom fingrarna på ett speciellt sätt också. Inte som vi som håller på liksom. Jag skulle vilja lära mig i nästa del av Nyhetsmorgon, vi kommer tillbaka efter nyheterna vid 21:30. Liksom, när jag ser din fingerteknik, du själv står man liksom... Men jag skiter i fingertekniken. Okay. Jag vill bara lära mig hur man löser den. Det får gärna ta två minuter. Också, typ. 3, 4, 5, 10. Okay. Får vi basen av dig sen i hur man ska tänka och sätta igång? Ja, jag kan försöka igen, men det är ganska svårt att lära sig så här på stört. Liksom. Men okay. Jag kan försöka. Jag säger som det är ganska svårt att lära sådana som er. Ja, men vi gör vårt bästa när vi kommer tillbaka med den nygamla heta flugan, nämligen Rubiks kub. När vi kommer tillbaka så... Sätter punkt för det ämnet där och fortsätter med det här med någon som sätter press på sig själv och som faktiskt lyckas. Så då handlar det inte om skolan, utan det handlar om något annat. Det handlar om Rubiks kub som vi har försökt, en nöt som vi har försökt knäcka, jag och Peter Gide. Jag har lyckats i alla fall med att få en sida i rätt färg. Simon, du är bra på det här. Ja, det brukar de säga. Ja. 3 gånger svensk mästare, du hoppade över i år eftersom du inte hann, och du sa till mig innan att du hade kunnat haft segerchans den här gången också. Vad krävs för att bli bra på den här nygamla, populära saken? Folk brukar ju tro, det går ofta så här, att folk tror att man måste vara jättesmart för att kunna lösa den, och att det har någon slags, något att göra med intelligens på något sätt. Men det är inte något krav alls, utan vem som helst kan lära sig lösa den. Det är bara man ska ha tålamod framförallt. Att kunna sätta sig ner och verkligen försöka och inte bli allt för frustrerad när det inte går, för det kommer inte gå i början. Så är det bara. Och nej, så tålamod är det viktigaste för att kunna... Vilka processer är de svåra att övervinna för att bli riktigt, riktigt bra på det och styla inför till exempel Tilde de Paula Eby? Nej, jag vet inte riktigt vad det...
det är lite det här att det, ja, i början går det inte att lösa den. Det är det som är problemet. Jag har också blivit sur en gång i tiden för att jag inte kunde klara det. Men sen lärde jag mig och då är det bara att träna så man blir bra på det liksom. Nu har jag blandat den här lite grann. Jag skulle jättegärna vilja att du löser den lite snabbt. Vi har sett det förut, men det går så snabbt så vi kan kosta på oss och se det igen. Nu ligger vi med en kamera på den här. Gör det långt och stilla. Och sen så kommer vi lägga ut det här på tv4.se så man kan köra det i slow motion också och se vad det är du gör. Ja, men jag tror att vi har slow motion bilder på förra gången. Ja. Men det tittar vi på sen. Först hur det ser ut IRL. Ja. Och som ni märkte så... Den där är lite trög. Förlåt, Simon. Är det din eller är det vår? Ja, den är min, men den är lite trög. Den är lite trög. Men du behöver inte stressa, för det är... Inte på tid. Det är lugnt hur som helst. Vi är bara glada om du klarar den. Vi är på den nivån, att vi är glada om du klarar den. Det ser ut som att... Ja, ja, det gick vägen. Och medan vi fortsätter att prata och Peter fortsätter att försöka lösa det, så har vi faktiskt slow motion-bilder på hur det ser ut. Kolla. Titta. Man ser liksom bara greppet är annorlunda än vårat. Ser du, han jobbar mycket med pekfingrarna. Och det var det jag var lite sugen på, det här med tekniken. Hur utvecklas man rent liksom fingerfärdighetsmässigt? Ja, det är lite svårt. Det kommer bara av sig själv i stort sett. Man får träna lite på det, men man ser liksom andra göra det. Och då, då får man lära sig av dem och så se hur de gör. Och så, ja, sen kan man träna, så blir man stark i fingrarna och kan göra lite fort. Men basen är det här som jag håller nu, det själva, liksom det vanliga och så vidare. Sen blandar du in, precis. Jag börjar också på något sätt att vrida med handlederna. Så, Men vad är rekordet? Hur snabbt kan man lösa en... Världsrekordet ligger på 4,90 sekunder. Mm. Och ditt rekord? Mitt rekord på tävling är 7,78. Så jag har en bit ner, men det är helt otroligt. 4,9 alltså. Mm. Har du som ambition att spöa den en gång, eller vad krävs då? Det blir nog svårt, men absolut, det skulle vara jättekul att kunna slå det. Ja. 4,9 år tror jag att jag hade landat på någonting. Eller så gör man som jag gjorde när jag var liten, det vill säga man plockar isär hela kuben och så sätter man ihop bitarna så att det blir rätt. Så gjorde jag, men det här är alltså Rubiks kub som har fått ett uppsving, kan man säga, supertrendigt bland ungdomarna. Superkul att se din kapacitet. Grattis till tack, att tack. Vara så bra. Tack snälla. Tack. Du har fått lite hjälp i alla fall. Ja, jag har lärt mig att göra en sida. Tack.